Hej alla företagare i Sotenäs kommun! Vill du vara med i omstarten av kommunens näringslivsarbete? Ja, men då den 18 april så bjuder vi nu in till en workshop. Så vill du vara med och påverka så anmäl dig här senast den 11 april. Tack så mycket Johanna! Vi ska ha lite mat också. Kanske inte knäckebröd, men någon form av mat bjuder vi på. All info kring det här, det hittar du här i inlägget. Varmt välkomna!